Som öar i landskapet ligger de, ekhagmarkerna i Blekinge, Småland och Östergötland. När vi kommer närmare de här stilla, susande jättarna gör vi också en hisnande tidsresa. Många av träden omkring oss är flera 100 år gamla. Och här står de kvar som landskapets okuvliga urinvånare, invandrade från den europeiska kontinenten för snart 10 000 år sedan. Under århundraden har eken varit en laddad symbol för rikedom och makt. Mytomspunnen och vördad. Efterfrågad för sitt starka, hårda virke av allt från skeppsbyggare till möbelsnickare. Att röra sig i en ekhagmark är att få en glimt av evigheten. Generationer av människor före dig har böjt huvudet bakåt, kisat uppåt längs stammen på samma träd. Sådant inger respekt. Man kan ju tänka sig att här har det gått djur i hundratals år. Vilket har gjort att det har varit lite halvöppet hela tiden. Så de äldsta ekarna man ser här idag, de har ju som grenar som står rätt ut. Vi kallar dem spärrgreniga ekar. Och det får de då när de har mycket ljus och mycket plats. Så att ja, utan betesdjur hade vi inte haft den här ekmarken. Ja, det är flera dimensioner jag känner när jag rör mig i de här landskapen. Det ena är att jag fascineras över mångfalden. Att vad jag än lyfter på, vad jag än tittar i, springer och in i hål, så är det liksom, det kryper och krälar. Det har uppstått grejer under historien som bara finns här, som trivs i de svenska eklandskapen. Det fascineras jag av. Men något annat som jag kan fundera på också är ju liksom, om man tänker bakåt i tiden. Vad är det som har hänt på de här platserna man rör sig? Hur många stackars bönder är det inte som har kämpat i sitt anletes svett här och hackat och bänt och vallat får och vallat sina kossor och tjurar och allting. Den där biten är ju häftig med. Om eken får stå i fred kan den bli över 1000 år gammal. Ja, så långsam kan naturen vara. Några av de äldsta ekarna här i landet är alltså äldre än själva landet Sverige. Tänk vad de har varit med om. Som tysta betraktare av det som vi människor tycker är historia. Idag är ekbackarna oaser av ädellöv i landskapet. Fickor av ursprung bland industrimark, bostäder, åkrar, betesmarker och modernt barrskogsbruk. Naturens egna storslagna pelarsalar med ljuset som silas genom kronorna. Det här är en av våra artrikaste miljöer vi har i Norden. Det är våran regnskog egentligen, om vi ska jämföra. Här kryllar det ju med grejer. Va? Så jämför man med någon annan miljö så är det som en puckel verkar den här. Alltså. Så att vi har ju ett ansvar. För den här miljön är hotad i hela Europa, men vi har fortfarande kvar eklandskap som vi borde ta hand om. Någonting vi kan ge till framtida generationer. För varje fullvuxen ek du ser är något av ett mirakel. Sedan den föll till marken som ett ekollon för hundratals år sedan så har den först överlevt nötskrikor och ekorrar. Sedan betande djur och gnagare. Och därefter har den överlevt människan. Ja, om man ska tänka då, hur ska vi bevara de här ekarna för framtiden? Och vad är det som hotar dem egentligen? En och annan ek såklart försvinner när vi bygger våra vägar, vi utvidgar våra städer. Men ska man titta i stort så det största hotet idag det är egentligen att vi har tagit betesdjuren bort från våra marker. De växer igen. Så att ekarna här, de behöver space. De klarar inte konkurrens från uppväxande andra träd. De är liksom gjorda för att stå ensamma ute i en ekhagmark. Så det är det största hotet idag. Det växer igen. Människan har brukat och njutit av ekhagarnas gåvor genom århundraden.
Nu är det vår tur att ge tillbaka. Av respekt för denna gigant bland träd och för att våra barn och barnbarn ska få uppleva storheten i att se ekoxen svärma ytterligare en midsommarskymning. Det är både natur och historia som vi har som ansvar att vårda och bevara. Producerad med hjälp av medel från EU:s LIFE-fond.